Kära svägerska, tillåt mig få gratulera dig på ditt skyddshelgons dag och av hela mitt hjärta för önska dig hälsa och välgång. Allt man kan önska är flicka på dina år. Som en present ber jag få överräcka den här lilla skriften, Vårt gymnasiehistoria under 50 år. Författat av undertecknad en bagatell. Skriven i brist på bättre sysselsättning. Men du kan gott läsa den i alla fall. God dag mitt herrskap. Kollegium. Lektor vid härvarande gymnasiet. I den här boken kan du inte alla som har avlagt sina examen under de gångna 50 åren. Passi qua på toi, patient meliora potentes. Jag fick den här av dig i påskas. Ja, men det är inte möjligt. I så fall får den ändå tillbaka den. Eller ännu bättre, kan du ge den till översten själv. Varsågod. Översten kan läsa den i brist på bättre sysselsättning. Ja. Jag måste nog ta och dra mig. Tack så mycket. Tack, tack. Trevligt. Idag mitt herrskap är det söndag, vilodagen. Låt oss alla fröjda och vila oss. Vak en, efter ålder och värdighet. Mattorna ska tas ut tillsammans med gardinerna, med malmedel eller naftalinkulor. De gamla romerna förstod att både arbeta och vila, för de hade mens sana in corpore sano. Deras liv följdes i bestämda former. Vår rektor säger, viktigast i allt liv är formen. Det som förlorar sin form är dömt att gå under. Det gäller även vårt dagliga liv. Marsha älskar mig. Min hustru älskar mig. Vintergardinerna ska tas ut tillsammans med mattorna. Idag är jag så glad på ett förträffligt humör. Marsha. Idag, klockan 4, ska vi hem till rektorn. Det blir en promenad för lärarkåren med familjen.